COVID summer. Sebastian, mein Name, Kopis von der Red, Castaid Handel. Yeah, Thron, mir wurde gut gehen, hü. So, ja, blafet hat, ja, wandern, mir stöd, hü. Mine Wörter, um, ist du, das so kanuter. Und mine Nesbohrer, um, mir grova, so kanune. Wicke nach Rom, ja, sticke fest auf. Du halter und kingst, um, ja, hatte dies, Bro. Ütste, wo die Sonne süd kam. Ja, bricke Koda, und schäcke Flügsmann. Mein aller Hessen, mir so klug und bewingert. Pika, Puretto, viel mit krugiger Finger. Jag har tomten med blodiga pinnar. Kultstatus, ser du glorian glimmar. Det här är mitt revy. Simmen dricka blod, hummus lika snor. Chicka chicka picka boo. Hej, du kanske undrar vad jag har i ryggsäcken. Du får inte se att den är min, tänk efter. Hej, vad gör du nu vid din lilla kompis? Vill hon kalla mig ett bergstrål? Varför är så konstig mun? Hej, kan ni titta bort ett ögonblick? Tack, jag ska äta lite bebisar. Skitsnack, men en sak ska du veta lilla vännen. Föreställ dig en ärta i en fotboll. Min hjärna, fast det ser ut som en blodkål. Jag är som en sopsäck för ett lägre bryt. Se oss på natten för då bär vi liv. Vad ska jag äta idag?